Annan, första matchen som Hammarby tränare avklarad, vad tycker du om det du såg på planen? Rätt så nöjd och med de här 60-70 första minuterna i matchen. Och, för då har vi bitvis bra tempo. Även om det är lite svårare här inne att hålla uppe passningstempot och studsa lite mer, så har vi ändå så pass mycket avslut så att vi borde gjort någon mål. Vi har två stolpen, två ribban. Och det fanns kvalitet i vårt spel i den perioden. Du pratade om före matchen att det ska bli intressant att se hur långt ni har kommit. Hur långt tycker du att ni har kommit? Det fanns bitar som jag trodde nog, det var lite bättre än jag hade väntat mig. Så kan jag nog sammanfatta det med. Vi har mer att göra, för ibland blev vi lite för fega i när vi ska sätta press på motståndarnas backlinje så att de får lite mycket tid på sig. Och det har lite grann med att man inte är riktigt inne i organisationen hur man ska jobba och samarbeta. Så vi, det finns fortfarande enormt mycket att göra, givetvis. Men det här, hur snabbt detta kommer att gå, det är, som jag sagt innan, det beror också på vilka träningsförhållanden vi har. Det är nästan avgörande för hur snabbt det går. Om vi delar upp det i anfallsspel och försvarsspel, hur ser du på de bitarna? Vilken är du mest nöjd med? Ja, nej, som jag sa, jag var nöjd med helheten, tror jag, de här 60-70 minuterna. Vi hade lite problem de första 10 minuterna, tycker jag, i backlinjen. Vem som skulle plocka löpningar och så här. Så de började med lite längre bollar bakom där. Men sen rättade det till sig, då spelar de betydligt bättre. Så att det är ju helheten. Det är inte lätt att vinna matcherna utan att helheten fungerar. Jag tycker det är ganska bra tempo i första halvlek. Håller du med om det? Ja, det var det. Det var en bra första halvlek. Om man ser att två superettanlag här, så var det hög kvalitet på första halvlek. Lars Fure fick en otäck smäll och fick kliva av planen. Vet du hur det är med honom? Nej, jag vet faktiskt inte. Jag såg att han var bandagerad vid smalbenet, så jag hoppas inte det är något större allvar med honom. Det är en spelare som jag tror har en bra potential i den här föreningen. Nu en vecka till nästa träningsmatch. Vad händer fram till dess? Nu kommer vi ha en normal träningsvecka framför oss. Så laddar vi om batterierna och ska vi se om vi kan flytta fram positioner ytterligare när vi möter Gävle.